الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. All lov, praise och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Sändebudet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Barnhettigheten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pappan Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Mannen Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Varför jag nämner alla de här egenskaperna? För att jag tänkte gå vidare med det ämnet som vi påbörjade förra veckan. Och jag skulle egentligen ha lagt det här ämnet idag, några veckor senare, som en sammanfattning på just det ämnet som vi påbörjade. Och det är sjukdomar. Varför Allah subhanahu wa ta'ala prövar oss med sjukdomar? Vad är meningen med sjukdomar? Varför Allah subhanahu wa ta'ala låter mig få uppleva en viss del och han ännu mer och hon ännu mer? Vad är meningen? Vad är vitsen? Och det har vi börjat komma in i det här ämnet förra veckan. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som inte har lämnat någonting. Allah subhanahu wa ta'ala säger till oss i Koranen att han är vår förebild. Vi får ha tålamod med mig om inte jag nämner verserna för tidens skull. Allah säger att han är förebilden. Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi ska efterlikna honom och följa honom. Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi ska vända oss till Allah och därefter profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam om vi hamnar i tvist. Allah subhanahu wa ta'ala vill rädda oss från mörkret till ljuset. Hur kan vi göra det? Genom att verkligen tro på det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Där Allah subhanahu wa ta'ala säger tydligt och klart i Koranen. Och troende, tro på Allah och sändebudet. Och sändebudet. Yu'tikum kiflain. Allah subhanahu wa ta'ala förklarat oss vad han kommer att ge oss. När vi tror på Allah och sändebudet. Och vänder oss till Allah och sändebudet. Det är inte till för mig eller dig att vi ska ha någonting emot Allahs ord. Eller profetens ord. Det är det som är tanken. Så ämnet idag kommer att vara väldigt känsligt om inte vi börjar grunda den på kärleken till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Där han säger tydligt och klart, ingen av er blir rätt troende, ingen av er uppnår rätt grad av iman, ingen av er kommer att vara en sann muslim. Det innebär den. För han älskar mig, eller hon älskar mig, profeten Muhammad, mer än sig själv, mer än hela jordklotet, mer än alla människor, mer än allt. Och jag vill inte gå in nu vad Umar ibn Khattab gjorde och hur han funderade och han gick tillbaka. Vi känner till det allihopa. Det är dags för oss idag. Wallahi, det är dags för oss idag att implementera, sätta den i praktiken. Vi har haft för mycket teori. Vi har haft för mycket teori. Nu är det dags att gå till praktik. Allah subhanahu wa ta'ala, han vill se praktiken från oss. Han vill inte bara höra att du är troende och jag är troende. Det räcker inte. Han vill se detta i praktiken. Han vill uppleva det. Allah subhanahu wa ta'ala vill dit och mitt bästa. Vad är det som har fått oss fly från våra länder? Vad är det som har fått oss lämna våra hem? Vad är det som har fått oss att lämna vår familj och våra släkter? Vad är det som har fått oss att komma till ett land där det är kallt? Vad är det som har fått oss att lämna allt och starta ett nytt liv? Det är rättvisan. Det är rättvisan. Tillbaks till Sira. Vi går tillbaka 1400 år tillbaka. Vad är det som fick profeten sallallahu alaihi wasallam skicka en grupp av muslimerna till Habasha, Abyssinien? Vad är det han sa? Inna fiha malikan la yuzlamu 'indahu ahad. Där finns en kung som är rättvis. Ingen blir illa behandlad, felbehandlad hos honom. Allahu akbar. Och det är precis den anledningen. Vi har lämnat våra hem. Vi har lämnat våra länder. Vi har lämnat allt bakom oss för att starta ett nytt liv. Vi kommer hit och så får vi en ny sjukdom. Vad är det för sjukdom? Är det sockersjuka? Nej. Blodtryck? Nej. Problem med hjärtat? Nej. Diskbråck? Inte det heller.
Koncentrationsproblem, inte det heller. Det är kärleken till den här dunja. Det är hämnd. Det är hämnd. Hon har snackat dåligt om min man, så jag ska snacka dåligt om hennes man. Och så kommer männen att bråka med varandra. Om inte de börjar boxa varandra och slå varandra. Till slut blir hela systemet inblandat. Och vad har vi gjort? Ingenting. Allah subhanahu wa ta'ala genom profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam säger tydligt och klart i sin sunna, i sin sira. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han säger tydligt och klart i sin sunna: jag har inte efterlämnat mig någon hårdare, värre, starkare, har mer effekt. Säg vad du vill på svenska. Jag säger inte hans ord, jag förklarar hans ord. Jag har inte efterlämnat mig någon värre prövning över männen än kvinnan. Eller kvinnor. Det är den största prövningen. Wallahi, det är den största prövningen någonsin har inträffat en människa. Det är att börja implementera det som sin fru vill. Jag säger det helt öppet. Wallahi, om jag hamnar i fängelset imorgon, jag är nöjd med det. Men jag måste säga sanningen. När man implementerar, jag säger inte lydnad, för att atta'a bil ma'ruf, att lyssna på sin fru om det är någonting gott, nice, go for it. Men om det är någonting som kommer ställa till problem och någonting som kommer ställa att man ska avbryta sitt familjeband och någonting som kommer att avsluta med att jag inte kommer se mina barn, någonting som avslutar med att jag hamnar bakom galler. Vad är det för lydnad? Vad är det för ma'ruf egentligen? Har du glömt att Allah subhanahu wa ta'ala gav dig mannen ansvaret? Varför kallas du för en man? Varför kallas du för en man? För att du ska överväga det som är rätt och det som är fel. Varför kallas du för en man? För att du ska fatta rätt beslut i slutändan. Varför kallas du för man? För att det är du som kommer att tillfrågas om henne hos Allah subhanahu wa ta'ala. Även om det är hon som har bett dig. Vad ska du säga till Allah? Ja, men Gud, det var hon som bad mig om det. Ja, har du ingen hjärna att använda? Om hon hade bett dig att hoppa från balkongen, hade du gjort det? Nej. Varför lyder inte du henne i den ena punkten men den andra? Så mina dyrbara syskon, vi har flytt och lämnat allt och startat ett nytt liv. Det är dags att börja starta da'wa för Allah subhanahu wa ta'ala. Visa kuffar vad det är för religion vi har med oss. Visa kuffar. Men när vi i skolan säger, eller våra barn i skolan säger, islam är räddningen till hela världen. Men de säger något annat av islam. Islam är den religionen som är giltig hos Gud. Men de säger inte människorna använda islam. Islam är det som vi behöver. Då blir det helt fel. Och inte nog med detta, subhanallah. Ännu värre. När kvinnan, det här är sanningen. Och vi har snackat om det innan. När kvinnan sätter den här envisheten i hjärnan och går och anmäler sin egen man. Du har samlagat honom för en dag tidigare. Så går du och anmäler honom dagen efter. För vad? Han gör inte som jag vill. Hade du gjort detta, det här är fakta. Hade du gjort detta i ditt hemland? Nej, men här har jag möjlighet att göra det. Det är exakt de orden man hör. En annan kvinna lämnar sina barn frivilligt till socialförvaltningen. Varför? Jag orkar inte med dem. Hon orkar inte. Vad ska du göra? Jag ska leva mitt liv och börja resa. La ilaha illallah. Det där problemet är en sjukdom också. Vi måste förstå. Du som en man som har en kvinna med den här sjukdomen måste förstå. Och måste kunna behandla den här sjukdomen på rätt sätt. När du går till en läkare, han tar olika prover. Olika blodprover och mäter olika saker för att komma fram till resultat. Du har Allahs bok och du har profeten sunna. Varsågod. Men vad är det du kommer säga? Jag har inte tid. Jag jobbar. Jag skaffar lite pengar. Jag måste ha lite cash. Jag måste ha en ny bil. Dina barn växer och allting försvinner. Och du vaknar en dag. Du har inte en människa runt omkring dig. Du har förlorat din religion och du har förlorat dina barn. Och du har förlorat din fru. Du har absolut ingen annan. Och du sitter i ditt eget hem. Eller i hemmet. Hos hemtjänsten. Eller vad som helst. Du sitter där och sörjer och gråter över dina problem. Ingen kommer tycka synd om dig. Till och med Allah subhanahu wa ta'ala kommer inte visa dig nåd eller rahma. För att det är bima kasabat aydikum. På grund av vad dina händer har handlat. Så det är dags, mina syskon. Wallahi, det är dags. Det är dags att gå tillbaka. Vi är trötta på detta.
Anmäla hit, anmäla dit. Gå fram, gå tillbaka. Han har sagt, hon har sagt. Kuffar, har ingen religion. Bli osams. Kom överens på ett huvudfint som helst dagen efter. De sitter och dricker kaffe. Två stycken kuffar som har gått och skilt sig. Det jag har jobbat innan. Han kommer krama henne. Bortse nu från halal och haram. Han kommer krama henne. Jaha, vad är det? Vem är det? Ja, det är min ex. Vi har två barn ihop. Kalas, det är färdigt. Han har gått sin väg. Och hon har gått sin väg. Men mentaliteten hos araber speciellt. Och alla muslimer allmänt. Jag ska se till att han ska åka tillbaka till Jordanien. Eller till Palestina. Eller till Somalia. Eller till Abyssinien. Eller till det landet han kommer från. Lika naken som jag har hämtat hit honom. La ilaha illallah. Hämt. Sjukdom. Högmod. Illvilja. Så att mina syskon, det är dags. Wallahi, det är dags att gå tillbaka. Vi har blivit ett hinder för islam. Vi har blivit ett hinder för islam. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel Muhammad. Han säger det tydligt och klart. Wa inta tawalla wa yastabdil qawman ghayrakum. Om ni vänder ryggen till, han kommer byta ut er. Vad är det vi väntar på? Att Allah subhanahu wa ta'ala ska byta ut oss. Och vi dör och vi hamnar i helvetet. Och vi kommer säga till Malik. Ängel, vakten över helvetets port. Vad är det kommer vi säga till honom? Ja, Malik. Låt din Gud ta död på oss. Liqdi alayna rabbu. Vi kommer inte få svar. Mina dyrbara syskon. Islam är inte att be fem gånger om dagen. Och bara ha slöja på sig. Och bara ha slöja. Bara på grund av min position. Så får inte jag lov att använda namn. Och peka ut. Jag kan ha en lista på 15 tjejer i Malmö. Som är gravida och zina. Som har både niqab och jilbab på sig. Det är skandal. Wallahi, det är skandal. Det är dags att vi börjar handla. Folk som ber med oss i moskén. Jag ska inte säga fem böner. Men de ber med oss väldigt ofta i moskén. Säljer droger till ungdomar i Malmö. Vad är det för liv vi har kommit till? Så att inte bara kvinnor tror att jag bara anklagar dem. Men de är gnistan. En kvinna kan få sin man att vara som en ängel. Och hon kan få sin man att vara som en motsatsen. Jag vill inte använda det här ordet på minbar. Motsatsen till ängel. Det är kvinnan alltihopa. Om en kvinna kan styra hemmet. Wallahi, då kommer de ha ett lyckligt hem tillsammans. Men om hon hackar på sitt huvud som ett fågel som bara hackar på hela tiden. Och bara, du har inte gjort, du har inte gjort, du har inte försvarat mig, du har inte gjort detta, du har inte gjort detta. Du har gjort det, du har gjort det, du har gjort det. Och så vidare, bara gå och gnälla och älta. Och vi vinner ingenting på det. Så mina syskon, det är dags att gå tillbaka till Allah subhanahu wa ta'ala. Det är dags att frukta Allah subhanahu wa ta'ala. För att frukta Allah subhanahu wa ta'ala, det är mellan dig och Allah. Det är inte vad folk, att folk ser det komma till moskén och ber, det är bra. Det är för människornas skull. Men för Allahs skull, det ska vara mellan dig och Allah subhanahu wa ta'ala. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss i det rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hjälpa oss för att vara muslimer som bevisar och visar islam för icke muslimer. Amin, amin, amin. Allahumma ahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa asrif allahumma anna sharra ma qadayt innaka subhanaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la ya'izzu man adayt wa la yazillu man walayt تباركت ربنا وتعاليت اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تهدي نساءنا اللهم اهدي نساءنا اللهم اهدي نساءنا اللهم اهدي نساءنا اللهم اهدي نساءنا يا أرحم الراحمين اللهم اهدي بناتنا اللهم اهدي أطفالنا اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا فإنك الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا يا بديع السماوات والأرض يا من يقول للشيء كن فيكون نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحمنا وأن ترحم أبائنا وأمهاتنا ونسائنا وأطفالنا وكل من له حق علينا يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا لأحسن القول اللهم اهدنا لأحسن القول اللهم كن عونا لإخواننا في كل مكان اللهم كن عونا لإخواننا في كل مكان اللهم كن عونا للمستضعفين اللهم انصر المظلوم يا أرحم الراحمين اللهم انصر المظلوم يا أرحم الراحمين اللهم انصر المظلوم يا أرحم الراحمين اللهم صل
على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وأقم الصلاة.